måste bli, jag måste ta ansvar. Jag måste bara direkt. Ja, exakt. Jag måste bli mer pang på rödbetan. Pang on the red bait. Red beat. boom on the red beat. Boom on the red beat, ja. Det var bra. Kör du taser nu med eller? Ja, jag får nog ta och göra det, ska vi se. Ja, jag kör taser. Taser var typ, och... Jag har 4 skott på den, men det så många kan ju inte vara som inte vill. Då ser vi vilka vi är liksom. Nu låter jag dig titta här först. Jag ska bara... Ja, han borde se igenom här. Det var exit där. Ah, okej. Ja, här ser man ju igenom, ja. Nej, nej! Police! Jag skulle skrika, då öppnar det. Softies. akta. Bra. Drop your weapon! There will be justice. Mark my words. Det gör såhär, jag kunde visst skjuta igenom. Tänk på att det är fönster precis överallt här. Som tydligen gick att skjuta igenom. Han rörde sig inte när jag sköt han i huvudet, så jag sköt igen. Då dog han istället. Har du tagit han bakom disken? Ja, visst. Ja, vänta. Jag ska titta in i en fönstret. Jag ser ingen. Nej, jag såg ingen här heller. Man kan kolla den för säkerhets skull. Ja. Ja, det var en vägg här. Tack. Varsågod. Måste jag byta kalsonger? Säg inte att du dog. Jag gjorde en softis. Ska vi starta om eller? Vet du hur lång den här? Den är aslång. Alla de här sista banorna är jätt långa. Jag startar om. Ja. Och kaffe hörde jag, eller? Nej, kolla. Åh, fy fan vad gott! Ja, orkar inte jag kaffe nu? Fast det hade varit riktigt nice. Det hade varit yoghurt istället. Jag smaskar en hel del när jag äter yoghurt bara, så ni är beredda på det. Det blir bra. Just det. Skriker jämte dörren. Ja, exakt. Nej, jag öppnar. Put your hands up. Police, get down now, you police. Där är den, bakom stolten. Softies! Ja, men lägg av! Jag kan inte dö på första gubben jag ser. Vad är det här för något? Jag kom av mig när jag gick till köket, tror jag. Ja, du kom inte in i SWAT. Nej, jag har inte det. Jag är liksom i andra tankar. Ja. Tänkte fortfarande på den där bananen. Jaha. Var det så omväldigande upplevelse att äta banan? Ja, den här yoghurten var inte så dum heller. Ja, fy fan, vad din stor jävel skriker. Det är Örebro, allting gnäller här. Ja. Nu ska vi se. Nu är jag på G. Nu har jag semi. Jaha. Jag med. Se om man är där igen. För... Han sprang iväg, såg du? Nej, jag ska ta på din skärm så. Däråt. Aha. Korridoren. Jag ska kuta hit. Jaha, du går däråt. Ja, men då tar jag han som sprang iväg där då. Om han nu är kvar. Ska kika rummen här bara. En civilian inne i kontoret här. Ja, där. Jag har rapporterat, eller de här, det är inga där, eller vad man ska säga. Ja, jag tar den här. Ja.
know you need to see my count. Civilian secured and ready to evacuate. Roger that. Trailer standing by. Fuck. Men! I'm hit. I'm hit. Tömde till magasin på. Ja. Nu dör jag igen. Jag har ju inte de här skotterna som går igenom skottsäker väst, så därför går det åt så många. Får skjuta dem i huvudet liksom. Jag träffade i båda armarna, bröstet och ena benet. Det enda jag har som inte rött är ett ben och huvud. Tar du alla vapnen här, hjälper du mig med det? Ja, jag ska bara kika här, det var en gubbe här inne. Åh, jag sköt den i rumpan. I rumpan. Ja, två skott i rumpan, sen sprängde han mot mig. Två vapen fattas det. Ja, det är här borta. Så. Ja, nu har vi. Vänta, jag måste ta lite yoghurt här. Medical teams notified. Ja. Jag flashar. Han flank till höger. Kolla där ja. Jag tror han kommer där. Nej. Inget. Oh, där kommer han. Oh shit, jag hade inget slut. Hade du flashen framme? Jag glömde att ladda om. Det bara klickade. Ja, du, vi ska nog köra den här banan en annan gång, tror jag. Ja. Jag känner mig lite trött i huvudet, så ska nog göra falukorv och käka makaroner. Gör det, du. Och så ska jag ha makaroner i en termos. Ja, ja, absolut. Makaroner i en termos, det är en sån här, det är en klassiker. Mm. Vänta lite. Min mus fastnar. Jaha. Nu händer något. Vad kör du för vapen? Ja, just det. Sånt ska vi köra såklart. Jag tar... Ja, vi kör väl med vapen, va? Ja, det tycker jag. Suppressed, ja. 9mm SMG. En 9mm... Vänta där. Du ska inte ha något non-lethal, eller? Nej, precis. Nej, då... Nej. Okay. Eller, vänta nu, jo, precis, jag tar en taser, ja. Ja, det kan du göra, så kör jag där, beanbags-skiten. Mm. Tror jag. Nej, det var... Jo, det gör jag. Mm. Heavy body armor. Mm, det här blir det kör jag med och hjälm. Mm. Och som vanligt så har jag stinger. Granator. Så det har du? Ja, det har jag. Banan vi ska spela nu är den som vi inte klarade sist. Där. Så då kör vi den igen. Ett sjukhus, ja. Stora Mikaels medicinala center. Ja, visst, precis. Ja. Central beep beep beep. Och så tror pip. Det första jag hörde. Nu ska jag se om jag kommer ihåg. Nu är så länge sedan vi spelade, så nu vet jag inte om jag kommer ihåg knapparna riktigt. Men det märks. Nej, det var fel håll. Nu ska vi se här. Ingen här inne. Jo, det går han där! Är det? Vänta. Han går in i rummet. Oh, du öppnar ju det där. Åh jäklar, jag måste höja. Nu är jag ashögt på. Ja. Kollar du vänster? Jag sprang till höger. Ja, jag kollar till vänster. Ja, jag såg den där som de sprang här. Mm. Jag undrar vart han tog väg där inne då? Ja, jag vet inte. Om han sprang ut igen. Jag tror det... Jag hör någon här typ bakom disken eller något. Det är tomt där. Det är bara som andas.
Jag kan inte lyssna på den här tvn. Ska vi... ska vi gå i... Ska vi gå ihop eller ska vi gå... Ja, det gör vi. Vi gör det, va? Och så skjuter vi inte på såna här gastuber. Ja, kommer den bakom dig, hörru. Ah! Vad där inne? Jag tror... Jag såg inte att det gick en väg där. Ja, det är bra. Ja, han får skylla sig själv. Ja, rapporterar du honom? Nej. Nej, det kunde inte jag. Nej, men då har du väl redan gjort det själv då? Du skulle inte skjuta på gastuber, så gjorde du i alla fall. Ja, jag tänkte, nu vet jag att du är bakom mig. För jag vet att jag råkar dö av det, och jag råkar döda dig någon gång med det. Ja, det har du gjort. Åh! Har du ljuddämpare? Ja! Det lät skittuntigt! Skittuntigt lät det. Kolla så att han inte sitter bakom dörren där. Du är tuntig. Ja, tack! Ajajajajajajajajaj! Vad hände? Vad hände? Ja, slå i golvet. Help me. Help me. Ja, jag ser den här. Vad, vem tittar du på? Det var en snubbe här borta. Ja, men jag ska kolla om jag ser den här då. Så. My weapons are down! det var något nytt. Wow! Roger that. Trailers and EMTs are standing by. Jag tror han som du skjuter på nu, det var han som paggar på mig, tror jag. Han släppte vapnet. Bra. Han gillar inte min stinger! Jag kuffar den här. Kika rummet här bara. Gör det. Det är en som har dött här. Honom har inte jag skjutit. Det har jag gjort. Jaha! Nice. Lätt i plyte! I plyte! Ja, men, tupp! Var det någon där inne eller? Nej. Jo, det var en civilian. Civilian Pernilla. Pernilla? Åh, bakom dig! Höger, vänster, bakom. Jag såg. Höger. Nej! Nej! Dödar de inte? Han skjuter på mig! Springer de mot mig så skjuter jag dem. Ja, men skjuter med bena. Mellan benen kanske. Nu har jag typ inga skott kvar. Jag har bara 3 skott kvar i min beanbag picadoll. Det gillar jag inte. Ich heiße Pernilla. Ich heiße... Ich... Vad heter det? Ich... Habe eine große... En große Schlange! Schlange, ja! Nej! Exit mission var det där, tänkte jag gå ut där. Vilken panik du fick! Ja, jag tänkte, nej, inte redan! jag tänkte på det här, den som går först, är det inte rätt smart ifall den typ crouchar? Jo! Oh. Men vi är ju Dual D Gaming, så att... vi är inte så smarta. Ja, oh, där var den! Det hörde inte jag. Eller, jo, det var det jag gjorde, men jag såg den inte, menar jag. Ich heiße Pernilla. Ich bin das Godzilla. 2 stycken att rapportera.
Men inga vapen va? Nej, tror jag inte. Nope. Vad är det med bandage i huvudet som du hade? Jag vet inte om det där är du eller inte. Nej, det var det inte. Han släppte den! Är vi på samma här? Ja. Ja, det var vi. I cuff him! Nu har jag inga beanbag skott kvar. Fortfarande två kvar. Nu får jag köra pistolen här. Nej, nu ljög jag. Ja, det gjorde du. Get down! Jag bara härmar dig. Säger han så? Get down! Ja, ja, det gör den. Din gubbe gör det. Ja. Men här var ju här vi började. Police, on your knees. Get down, hands in the air. Get down! Ja, det säger han. Ja. Get down, hands in the air! Fan vad du distar. Det är jag säkert. Och passa på att vråla nu när det inte är någon hemma. Ja, visst fan. När vi spittar. Vänta, vänta, jag måste dricka lite mjölk, vänta. Okej, okay, okej. Okay. Var det gott med mjölksoftis? Ja, var det mellan... gott eller? Oh. Mellan var det. Jag gillar den röda bäst. Jaha, nej, oh. Det är som att dricka grädde. Fast det är det ju inte. Fast jag tycker det smakar grädde faktiskt på riktigt. Ja, fast det gör det ju inte. Det vet jag, i mina öron tänkte jag säga. I min mun smakar det grädde. I dina öron. Mina öron smakar det grädde. Jävlar vad rädd jag vart. Sköt han i arsle. Pratar om öron och så står det där precis. Ja. Jag vart jag livrädd då. Ja, jag ser en stubbe här inne också. Ja, vänta. Jag tror det är samma rum som är här. För den dörren. Ja, troligtvis. På omklädningsrum. Ja. Back, back! Åh! F***n! Han tog det alltså. Ett skott som jag dö. Nej, nu jävlar. Jag gav han en chans att släppa vapnen, men det... Den chansen tog han inte. Jag Police! On your knees! Cause I am gay. Ja! Och så ligger han på vapnet. Kom igen då. Kom igen då. Ja, för det, ja, det var sista vapnet. Du har fortfarande tre stycken att rapportera. Inga vapen va? Nej, jag, du måste, jag är nog en av dem att rapportera. Ja, det är klart. Två kvar. En kvar. Ja, du är skadad, ser jag. Mm, på armen. Mhm. Åh, oh, titta, han har tappat vålen. Nej, vad läskigt. Ja. Det är därför han ligger där och stötar. Ja, så jävla mycket blod där. Ja, ah, som de spräckte i skitan! De har försökt göra en så här virvel här i vattnet. Det gick inte bra. Nej, det gick inte bra att göra virveln. Den gungar lite upp och ner. Här ligger det en tvål. Ja, med en spindel på. Ja, det var det. Jag tror det, en ritad. Kolla, här är en så här surveillance cam. Va? Det ska föreställa en spegel fast det ser ut som en kamera. Vad konstigt det ser ut. Kan du skjuta sönder den där? Tänkte ifall det sitter någon tajar där bakom. Om det sitter någon tajar här, ja. Ja, det ser ut som det är som glas. En liten fåtölj där och... Mm. Nast i mun! Vi hade ju mission complete, men det kanske är typ någon... Akta till höger! Höger, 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 höger! Akta höger! Va? Nej, bara skoja. Jaha! Up, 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 up. If you don't swap the kitchen floor!
You won't go back no more, no more! Yakity yak, don't look back! Ja, har du tänkt på att dörren som en gubbe? Ja, det har jag faktiskt. Ja, jättefint. Mm. Här har vi dem. Yak. Nu då? Så där. Men vad har vi mer då? Inte... Nej, det var klart så! Ja! Vi räddade dagen! Vi räddar världen, återigen. Du och jag. 50 av 100. Och, det här var riktigt dåligt. Helt utan vidare man sitter och spelar bingo lotto. Så, så bara kommer det. Ja, helt automatiskt. Ja, skithärligt är det. Men det här får man väl leva med. Vad är det rent bokstavligt som kommer då? Det är ju posten. Ja. Ah, ja, ja, för något annat var det inte det. Nej. Jag blir så jäkla rädd varje gång posten kommer. Jaha. Han bara, här är posten! Ja. Ja. Samma vapen, eller? Jag kör... vad heter de här? Pepparbollar. Ja. Men jag tyckte skotten tog för... De tog för slut. De tog för slut, ja. Nu är det ju den här med taket. Jaha. Hotellet, och sen går man upp på taket och ska släcka ner bomber. Mm, jaha. Ja, ja. På så vis. Nja. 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 Men jag vill inte ha gasmask. Nej, det där blir bra. Jag kör samma, bara att jag bytte till till den här pepparbombsgrejen. Ja, ja. Ja, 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 ja. Vet inte vad den heter! Tryck page up. Ja. Varför? Varför kunde jag göra det? Då ser du mig. Ja, det gör jag. Ska jag ha den där hela tiden? Jag har den hela tiden. Nej, jag har den där. Ja. Åh, vad jobbigt. Det är väl inte. Det är skitbra, när du börjar skrika så vet jag exakt vad du gör. Det är ju, Dale. She-devil thief! Är det inte ett i? Oh! Ah! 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 Vart var den där? Till vänster ute. Vänster, där framme. Där? Ja. Alltså helt på en gång! Jag hade inte börjat. Skulle jag kollat utanför först kanske. Ja, men då kan vi lika gärna bli starta här. Ja. Vänta. Vad ska du äta för mat idag? Jag vet inte, jag äter korv! Korv? Och sen vet jag inte vad jag ska ta. Vi får se vad som bjuds på i frysen, kylen, slash röven. Slash röven. Mm. Samma sak. Ja. Vart tar du där på som en fryst ärtor? Ja, vänta lite. Nej, stjärten! Ja, ja, ja. Så säger i alla fall jag när jag ska ta ut grejer i stjärten. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Nej, men jag ska väl slänga in mig lite mackor tänkte jag ikväll. Åh, oh, nice. Mm. Vi går till höger här då. Rakt fram menar du? Ja. Men jag duckar nu va? Ja. Bra. Fast nu är det ju säkert ingen här bara för det. Oj! Det var ingen där, nej. Jag tar och tajsar här då. Jag missar. Jag får försöka ladda om här. Vänta. Ja, bra. Nu droppar han, äntligen. Och han där nere då? Nej, nu dog men jag. Men vafan! Han var ju, jag har ju skjutit typ 100 skott med den där jävla pepparbollarna på hon. Ich heiße Pernilla. Ich bin das Godzilla. Kasta korv i Globen. Kasta korv.
What? Det är mysigt. What? Nej, nu blir det allval. Allval. Nu blir det allval. då får alla välja. Alla får välja. Jag kan inte prata, jag är allergisk på bullar. Mm. Nej, nu blir det ingen pepparboll inte. Nej, jag var och träffade en katt igår. Jag är lite snuvig också. Jag är täppt i däsan. Och en liten råtta. Ja, det var en liten katt som var hemma hos någon jag var hos. Och så blev jag täppt i däsan. Och det rann ögonen. Det rann inte ur något annat efteråt sen, hoppas jag. Ja, kanske du gjorde. Kanske du gjorde. Mm-hmm. Nu blir det bailbag. Bailbag! Kom igen nu, softis, din jävla manshora. Bajsare vet du, va? Ja. Vänta. Ja, kör bomb för i helvete. Kanske det här funkar nu. Sådär, bra softis! Funka! Slösa upp ett helt magasin på dem, men det är lugnt. Jajamän, det gjorde jag. Ta ju dem så jag måste ladda om. För det ser ju genom fönstren här. Mm. Uffkurs! Va? Uffkurs! Jaha! Uffkurs! Ska bara titta upp genom fönstret här. Is upp! Ys upp. Men då går vi in här nere då. Jag ska kolla här först. Man vet aldrig. Clear. Hold on. Här är det var någon. Där har jag. Är det en dörr? Jag kan kolla. Jag har en känsla av att det är någon här någonstans. Här står den! Inne i dörren! Ja, vänta lite. Vänta, jag vill bara kolla här ute först. Han står där och säger Softies! Ja, hör du inte det? Softies! Ja, det är inte den där. Ja. Jag tog in här. Jag såg det. Jaha. Oh! Det är det var ju två till där! Men, vad är det för svår bana? Vi kanske skulle gått in i alla fall. Ah! Alltså, tror du vi klarar det om man dödar alla? Ja! Tror du det? Ja. Men då gör vi det. Nej, jag vet inte. Nej. Jag vill döda dem, för det hjälper ju inte att skjuta dem. Nej. Även om de står där med kostym så liksom, ja, en beanbag. Men kör taser då? Fast det är i och för sig många. Ja. För det var tre stycken, det är jättesvårt med taser då. Mm. Jag ska nog köra bögpåse i shotgun och sen en liten pistol. Mm, det är det jag kör med. Så det gör du? Mm. Nej, men du har ju pepperballs, hade du. Nej. Hade beanbag. Det var bara första rundan jag hade pepparbollar. Mm. Nej, nu blir det... Nu blir det seriöst här. Så. Släpp den igen där lite bara. Typ jag sitta på honom. Vilken då? Strumpan. Ormen. Va? Ormen. Nej, strumpan. Jaha. Mm. Dignity is for shit. Men vi ska inte gå in här då? Vi måste ju ändå ta de som är här ute. Ja, jag tänkte ifall de kommer efter oss sen bara. Så de samlas i ett rum som man kan ta dem. Eller ja, nej, vi kör här. Ja, jag tror det. Jag kan ha något här igen. Ja, kör. Åh, han står precis där bakom trädet. Så ja, bra. Ja, men
Ge dig. Ja, nu dog han. Ja, han fick skylla sig själv. Tycker jag verkligen. Man och det händer inne. Innanför fönstret. Ja, jag sköt så fort jag såg honom. Men det hjälpte inte. För han siktade redan på mig när jag tittade fram. Något är fel. Something... Something fall! Something fall! Fy fan! Fy fan! Fy fan! Aha!